Nej, Guillermo Marquez Jara hade aldrig för avsikt att döda någon vid Stureplan. Han ville bara skrämma vakterna. Det var av oaktsamhet som han drogs in i händelserna. Att han bar fram vapnet är inte detsamma som att han planerade ett blodigt vansinnesdåd. Det anser hovrätten och sänker straffet för Jara och den medåtalade Farah Dosti från 10 år till 4 år. Mm. Om man nu hade för avsikt att bara skrämma så att säga, varför tog man då inte med en kniv istället för ett automatvapen? Det skulle ha kunnat bli så egentligen, enligt Marcus egen berättelse. Det var inte han som valde vapen. Det var ytterst olyckligt att det inte blev någonting annat att skrämmas med. Nu blev det här vapnet, men det förändrade inte hans egna intentioner. 4 års fängelse innebär att Jara kan vara en fri man redan i slutet av nästa år. Det finns olika frigivningsregler. Det kan vara fråga om halva tiden, det kan vara fråga om 2/3 av tiden. Det går inte att säga idag. Men han kan vara ute inom 2 år? Ja, han har redan suttit länge isolerat på ett häkte. Det är snart 1 år alltså. Mm.